şehir bilirəm. Ata sözünün qiyməti, oğul sözlərimə yaxşı qulaq as. Ata nəsihəti faydasız olmaz. Nə hiləcər, nə də vicdanı dar ol. Hal bilən, hal deyən, bir sənətkar ol. Bir elmi öyrənmək istədikdəsən, çalış ki, hər şeyi kamil biləsən. Kamil bir palancı olsa da insan, yaxşıdır yarımçıq papaqçılıqdan. Məndən söyləməkdir səndən eşitmək, bir insan əliboş gəzməsin gərək. Nizami Gəncəl yazı. Till denna olycksaliga värld föddes jag. I denna rum. På golvet. Det som inte var. Men som ändå lockade mig. Med sina bär. Hur jag velat återvända. Jag kunde ana en framtid. Då jag var vilsen i svära skuldfria känslor. Som inte är lika närvarande idag. Biri var imiş, biri yox imiş, bir Lalə xala var imiş. O, hər gün hininə girib, söz sağa sağılmış. Hamıya süt qatıq hazırlayılmış. Qədəldi. Jag minns hur i min okunnighet reflekterade över skepnader. Obetänksam för sinnet. Sinnet som mestadels var upptagen med allt som pågick i min omgivning. Miljön jag var född in till. Azerbaijan. Land of fire. Vad är det jag vill så himla mycket fullfölja? Var är jag på väg? Förlåt. Sanningen är att jag vet det minsta detalj vad min dröm är. Men jag vägrar dela med mig. Ni bör inte tycka om mig. För jag är usel och glömsk. Om inte ni vet vad min dröm är, då är jag avskyvärd. Vad jag inte vet. Att inte veta.
är för mig viktigare. Att inte veta. Ändå visste vad som väntade på mig. Man var uppslukad av kultur som inte supportade få drömmare. Det var bra att man hamnade i Sverige. I Sverige. Där ensamheten absorberade en. Ingen kunde begripa i år vad jag hade på hjärtat. Och desto mer inåt föll man. Och desto mer kunde jag begripa vad det nu var som talade starkt. Är det något jag hatar mest så är det att predika. Men det jag ser nyss är det sig moralisera. Vem är jag som yttrar mot ens? Vill vråla åt helvete med allt. Jag är lika självisk, lika glad, hatfull, föraktfull, lika dum, lika klok. För mig är det viktigast, det att inte veta. Spåra minnen till minsta detalj och skilja agnarna från vetet. Jag inser nu vilket slöseri på samma gång rik min uppväxt har varit. Det enda lärdomen jag behöver finns redan hos mig. Jag är inte klok, utan äcklig liten pervers. Puckad, frustrerad, nämligen kåt hela tiden. Har aldrig varit i en relation, men det är inte därför jag låter bitter. Jag är extremt uttråkad mestadels. Vilket är anledningen till att jag är driven för kreativt tänk. Då man inte hittar annan lösning än att förlita sig på ens inre berättelser. I min värld är jag normal. Medan ni alla är vrickade och onormala. Ni är alldeles för fina. Men så kanske en själv kan vara. Med handen på hjärtat och tummen i röven. Jag ska vara ärlig om vem jag är. Vänta en stund. Just nu bedrar inget tanken som jag så underhåller er med. Varför borde jag ockupera era tankar med vackra bilder och min idiosynkrasi? Det finns inget budskap här.
Jag tror att jag har gjort ett misstag. Uppmärksamma ni vad jag säger? Jag gömmer mig. Och snor av andra för att låta tilltalande. Men aldrig berätta på riktigt vad dokumentären baserar sig på. Jag är en apa. Vidrig, missbildad apa. Ett misstag i största mån. Jag går baklänges medan resten är framåt. Ett mirakulös, primitiv varelse. Ett misstag i det mån att det berör mig. Det sprider glädje genom kroppen när jag inser detta. Så, förväntar ni er att jag ska förtydliga mig? Det är bortslöseri, ska du veta. Ni får ingen motivering. Ingen bekräftelse heller. Om huruvida det jag gaggar om har något grund, något dolt, fundamentalt avskräck som töjs under min uppväxt. Nej, bara en ursinnig vidre liten missbildad apa. Eller har ni glömt? Så kom, kom fientliga tankar. Lustiga barnbrytande essens. Spring mot mig som glada barn. Illsinnade, vidriga, lömska, patetiska skönheter.